Yes, då är klockan 8 och då kör vi igång. Idag befinner vi oss i den vackra landet Syldovien. En före detta öststat som är fullt av öststatsarkitektur, öststatsbyråkrati och härligt grått öststatsväder. Och som en del av er vet, en del av er är veteraner från kriget mellan Syldovia och Bordovia 1986. Då Bordovia invaderade Syldovia och lade under sig ett par regioner. En av dessa regionerna, ja, där kom den ja. kustregionen som den nordvästra kustregionen på Syldovia har varit under bordoviansk ockupation nu i 12 år. Och även fast trots att FN och världssamfundet försöker driva ut Bordovia från regionen så har de inte riktigt lyckats. Det är till och med så att man kan misstänka att höga tjänstemän och militärer inom FN-operationen har sidoverksamheter som gör att de egentligen inte är intresserade av annat än status quo. Alla vet ju att elboniska FN-trupper är notoriska för att de säljer bränsle och vapen och ammunition till den som betalar bäst. Och då pratar vi vapen, ammunition och bränsle som de i sin tur har fått, eftersom de är så fattiga så får de det av de andra FN-länderna. Alla likheter med existerande FN-nationer är rent slumpmässigt. Bordovianskt artilleri har länge kunnat bombardera syldovianskt område obehindrat från denna demilitariserade zon, eller den så kallade demilitariserade zonen, som faktiskt är full med militär. Och nu har dessutom attackflyg från Brownwater landat på Sukumi, som förmodligen kommer sättas in i området. Så att Syldovien har ju sökt upp oss och vill att vi ser till att hjälpa till att slå tillbaks lite här. Så att vad syldovianerna ska göra det är att penetrera den demilitariserade zonen för att slå ut det här artilleriet. Vårt jobb är helt enkelt att se till att de kan komma fram utan dröjsmål genom att slå ut några FN-posteringar och stoppa några FN-patruller i området. Och eftersom vi har ett horn i sidan till Brownwater så tänkte vi att vi skulle se till att det ser ut som att det är Brownwater som har gjort detta. Så att alla blir arga på dem och inte på oss. Som ett sekundärt uppdrag ett internt uppdrag kan man säga, är att slå ut eventuellt Brownwater-flyg i området. Motståndet vi möter är i princip finkalibriga vapen och tunga kulsprutor. Vi kommer starta från Kobuletti. Vi kommer flyga till brytpunkt 1 vid Poti. När alla är på plats så går vi ner på lägsta höjd och vänder upp mot Sukumi. Sen vid Sukumi så vänder vi åter söderut mot målområdet och letar upp våra mål och bekämpar dessa. Och som vanligt så får alla som är här och deltar 50 000 credits. Och om uppdraget utförs framgångsrikt så får vi ytterligare 50 000 credits var. Och så får vi även individuella bonusar för förstörd materiel. Och det kommer spelledaren gå via TacView sen för att kolla upp. Fiendeområde är allting som är egentligen nordväst om floden Nguri. Och man skjuter ut sig i fiendeområdet så kan man hamna antingen hos en av tre faktioner,
antingen den bordovianska milisen och militären, FN-trupp eller den syldovianska motståndsrörelsen ska det stå. För varje spelare som kraschar eller skjuter ut sig i DMC så kommer jag slå en sexsidig tärning. Och då är en tredjedels chans att man blir tagen av bordovianska trupper. Och då måste man muta sig lös med 50 000 credits. Blir man tagen av FN-trupper, vilket är en sjättedels chans, så blir man åtalad för krigsbrott och blir förd till Haag. Men man kan köpa sig lös väl där då. Och för resultatet 4-6, alltså 50% chans, är att man blir upplockad av syldovianska motståndsrörelsen och förs vänligt hem över gränsen. Dock inte utan att man har blivit drucken under bordet först. Och nej, double tap. Jag vill inte att du kraschar frivilligt för att få smaka. Det finns hemma på basen också. Så, lite karta. Som ni ser, den röda gränsen, det är alltså allting nordväst om den är då fientligt territorium. Och det är en demilitariserad no-fly zone, men det finns ingen som polisar den här no-fly zonen heller, så att det ska vara relativt enkelt. Och ni har de olika koordinaterna och graderna där på skärmen. Jag ska bara skriva ner dem här. Shooter 2, aktiv bana. Vill ni ha rotostat eller rotostat vi var för sig? Alkoholhaltig dryck nummer 3 går på den här emot.
målet. Eller till bilparken. Kör en bil före, jag är snart.
Lambda.
kan inte räkna bort alla buggar idag med folk som har fått hydraulfel och kraschat och sådär. Marken när man känner upp hos det om man hade uppgått den här utan.